شالوم شالوم بيتسب إخزابير أملاخ كمي تانيحكم شالوم جيز فشاملين جيز فريد ورمير لهم دما بصحاو ناسين قم تقول الجزية نقول متينا لنا وإذا هو بكميت مير بودة سالادين بودة لهم دما نزمعل تزغورنا هيوت كالكنا كافلينا وإذا ska vi få ta del av det levande ordet för den här dagen. لهم إنك فولوك قال كريستوس بأنا بأمنت كنبر دبني Och dagens ord är Kristus i oss genom tro. كريستنا كريستوس بأنا خنبر كولي. Det kristna livet är när Kristus bor i oss. نابقيت هذا متأنا لجيزي اتنات ما نايسب هيوت بناي كريستوس هيوت تغيري. Den dagen när vi kom till Kristus, det är den dagen våra liv blev förvandlade genom Kristus. سلازي إذا حجينا نبرو زلنا هيوت بأمنت كريستوس بأنا يسنبر زلو. Så det här livet vi lever nu, det är genom Kristus i oss av tro. متعرف قدس قالات يا خلت عيسرا I Galaterbrevet 2:20 كم زبل جناخ كريستوس يو أباي زنبر زلو إمبر دقيم أنا أيكون كن زنبر زلو إذا عجب سجا زنبر زلو خدمة بأمنة بتزفكرني ما أنت يون نفسه زحلف اللي ود أملاخ إيه زنبر زلو يبل. Och det står, och nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag lever nu i min kropp, det lever jag i tron på Guds son som har älskat mig och utgett sig för mig. ريخم حواري بأولوس إذا حجي زنبر زلو هيوت أنا زي كريستوس يبقى عايز زنبر زلو يدو. Så aposteln Paulus beskriver att det liv jag lever nu, det lever jag genom tro i Kristus. That's why كم زع عينة mindset كم زع عينة أمره كم زع عينة رديت سلازنبره اتزبلت أنزل على الهيوت بقوجل لسنيو. Och eftersom han hade den här förståelsen och den här synen om vad han bärde inom sig, det var därför han hade det bästa livet han kunde manifestera. ريخم أبانا زلوا هيوت ناي كريستوس بأنا زنبر بأنا زجلس بأنا نقول نجاراتنا زقوت أتصورو بأمنتيو. Så den här Kristus som är i oss, för att han ska kunna kontrollera och styra allt som finns runt omkring oss, det är genom tro. مخنياتو كريستوس هيوتنا زقونا بجبرنا ديكونس بأمنتنا. Och det är för att Kristus i oss har inte blivit där inne genom våra gärningar, han har blivit där genom tro. سلز بأمنت هيوتنا خابكونا بأمنتي أمنا برانا زجلس مالتيو. Och eftersom han har kommit in i våra liv genom vår tro och han manifesterar sig i våra omständigheter, i våra liv genom tro också. سلزي مزحف قدس زمكح بإግዚአብሔር مكحيلو. Och det är därför Guds ord säger, om det är någon som ska skryta, låt han skryta genom Gud. حجي نمكحونا يجزا رسنا ولا حدا نجار إلا حجي تمكحتنا خوين زولو أتي هيوتنا خوين زولو كريستوسيو. Och nu har vi ingenting att skryta om i vår egen kraft, det är genom Gud vi skryter. مخنياتو طبب تيلنا نسي طببنا قدسنا تيلنا نسي قدسنا صدق تيلنا نسي صدقنا مخنياتو نسو سلازغون هيوتنا. Och det är för att om vi ser vishet, han har blivit vår vishet. Om vi ser helighet, han har blivit vår helgelse. Om vi ser rättfärdighet, han har blivit vår rättfärdighet. ግን እዚ ናይ ምልአት ህይወት ክርስቶስ ብምልአት ኣብ ህይወትና ክንሪኦ ክግለጽ ንደል እንተዳ ኮይና ግን ብኩሉ ነገር ንርእስና ደይኮነስ ንዑ ምእማን ክንጅምር ኣለና. Så om vi vill se den här fullheten av Kristus i oss och runt omkring oss, så måste vi börja tro på det. ንኣብነት ጥበብ ኢልኩም ክትሓስቡ ከለኹም ክርስቶስ ናተይ ጥበብ እዩ ድብል እምነት ክህልወኩም ኣለዎ. Så när ni tänker på vishet, ni måste ha en tankese som säger Kristus är min vishet. ቅድስና ክትብሉ ከለኹም ብዙሕ ትገብሮ ጽቡቕ ግብሪ ምርኣይ ገዲፍኩም ክርስቶስ ናተይ ቅድስና እዩ ዝብል ርእሲ ክህልወኩም ኣለዎ. Om ni börjar tänka på helgelse, så måste ni sluta kolla på det som sker runt omkring er, istället för att säga Kristus är min helgelse. ምክንያቱ ብእግዚአብሔር ንኽንምካሕ ካብ ኣምላኽ ዝኾነ ህይወት ኢና ተቐቢልና. För att vi ska kunna skryta om Gud, så har vi fått hans liv i oss. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 1 I första Korinthierbrevet kapitel 1 ካብ ጥቕሲ 28 ክሳብ 31 från vers 28 till 31. ስጋ ዘበለ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ምእንቲ ከይምካሕውን ኣምላኽ ነቲ ኣነ ገለ እየ ዝብል ከምቱ ምእንቲ ክገብር ነቲ ብዓለም ሕሱሉን ንዕቑን ገለ ዘይኮነ ሓረየ ግናኸ እቲ ጽሑፍ ዝምካዕ ብእግዚአብሔር ይመካሕ ዝብሎ ምእንቲ ክፍጸም ንስኻትኩም ካብኡ ኣብቲ ካብ ኣምላኽ ንጥበብን ጽድቅን ምቕዳስን ምድሓንን ዝኾነልና ክርስቶስ ኢየሱስ ኢኹም. Och från vers 8 står det: och det som var för världen var obetydligt och föraktat och inte fanns till. Det utvalde Gud för att tillintetgöra det som fanns till, för att ingen människa ska berömma sig inför Gud. Tack vare honom är ni i Kristus Jesus. För oss har han blivit vishet från Gud, rättfärdighet, helgelse och återlösning, för att det ska bli som det står skrivet: den som berömmer sig ska berömma sig av Herren. ريخم متان بإግዚአብሔር ክንመካሕ بإግዚአብሔር ዘመክሕ ህይወት ተቐቢልና ኢና ሕጂ. För att vi skulle berömma oss av Gud, så har vi fått ett liv som vi kan berömma oss av i Herren. ምክንያቱ ንሕና ካብቲ ንጥበብን ንቅድስናን ንምድሓንን ንጽድቅን ዝኾነልና ክርስቶስ ኢና. Och
Och det är för att han som har blivit till rättfärdighet, helgelse och återlösning, han har blivit i vår inre Kristus. That's why ህይወትናን ቅድስናናን ጽድቅናን ኃይልናን ኩሉ ክርስቶስ Och därför är Kristus vår rättfärdighet, vår helgelse och återlösning och vår vishet. ስለዚህ ነዚህ ህይወት ዝኩሉ ጊዜ ክንነብሮ እንደለ እንድሕር ኮይና ከምቲ በእምነት ተቀበልናዮ በእምነት ካይ ክርስቶስ በአናስ ነበር Så vi vill leva det här livet varje dag i våra liv. Så som vi tog emot Kristus genom tro behöver vi leva det här genom tro. That's why ካብ ውሽጢ ንደገነ ነበር እንድሕር ኮይና ኣዚና ሓያላት ኢና Det är därför vi är väldigt starka när vi lever inifrån ut. ምክንያቱ ካብ ውሽጢ ንደገነ ነበር እንድሕር ኮይና ክርስቶስ በአና ክነብር ክጅምር För när vi lever inifrån ut, det är då Kristus börjar leva genom oss. ክርስቶስ ህይወትኩም እዩ ናይ መልአት ህይወት ኣባኹም ኣሎ ብምልአት ተመላለሱ Kristus är ert liv, hans fullhet är inom er, så börja vandra i Kristus. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är segrade och värdefulla.